Ja, men hur länge som man spindlar med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten Q&A här då. Så ja, idag har jag tänkt att besvara era frågor som ni har ställt till mig i kommentarsfältet på min senaste Q&A helt enkelt. Så jag glöm absolut inte att droppa en kommentar eller en fråga då i kommentarsfältet tills nästa Q&A. Och självklart inte glömma lämna like om ni vill se mer Q&A på kanalen, så vet jag. Annars så sätter vi bara igång med frågorna på en gång, så kör vi då. Okej, så första frågan lyder så här. Ska du på DH? Och den här kommentaren skrevs en månad sen. Så det var då innan Dream Hack Winter har liksom var. Så jag tror man menade ifall jag ska på Dream Hack Winter 2015 då. Och nej, jag var inte där på Dream Hack Winter. Jättemånga frågade efter det ifall jag var där. Och nej, jag stack aldrig dit. Alla mina kompisar stack dit dock. Men inte jag. Jag ångrar lite faktiskt. Men samtidigt, det var... Alltså jag har varit där typ 5 gånger i rad nu, jag kände bara, vi tar en paus den här gången. Men, ni kanske tänker nu, kommer du till sommaren då? Dream Hack Summer, vad är det, 2016 då? Och ja, det kommer jag. För, ja, det är sommarlov då, liksom man har inte så mycket att tänka på. Nu var det väldigt mycket med skola också så här. Så det kanske ändå var bra att jag inte stack. Men till sommaren kommer jag definitivt komma, nästan 100% på det. Så om ni vill träffa mig då, eller vad som helst, så kommer jag vara där på sommaren. Det kan jag nästan lova er. Så ja, det var den frågan. Kan du göra en tutorial på dina inställningar på OBS? Det skulle jag faktiskt kunna göra, eftersom den här frågan, alltså, har jag fått hur många gånger som helst. Vad jag använder för settings på OBS, hur de ser ut och bla bla bla. Och jag skulle kunna göra det. De är inte, alltså det är inga speciella settings egentligen. Det är bara som vanliga, liksom, det är stream settings typ. Och jag spelar in mina CSGO-videos med också, för att det laggar typ ingenting när jag spelar in, vilket är skönt. Om man spelar med fraps så blir det bättre kvalitet, men det laggar jättemycket för mig. Så jag kan inte spela överhuvudtaget typ. Så därför kör jag OBS. Därför mina CSGO-videos komp inte blir så här jättebra kvalitet. Men den här videon spelar med fraps. Det är för att jag inte själv spelar, så jag påverkas inte av hur jag... av själva FPSen. Men det ser bra ut för er liksom. Men ja, jag skulle kunna göra en tutorial på det om det är många som vill se det. Men det verkar vara ganska många som vill se det, så det kanske kommer en tutorial i framtiden på mina OBS settings, vem vet. Så ja. Okej, så nästa fråga lyder så här: chips eller godis? Ja, bra fråga faktiskt. Men jag har ingen aning, för jag gillar faktiskt både chips och godis. Ibland kan det bli lite för mycket med godis, och ibland kan det bli lite för mycket med chips. Men om jag måste välja någonting så skulle jag nog ta godis, för godis är godis. Det är gott. Men ja, chips är också gott. Så ja, jag hoppas att jag fick din fråga besvarad. Så går jag över till nästa fråga. Vilken är din favorit-youtuber? Ja, mycket bra fråga där också måste jag faktiskt säga. Men ja, vem är min favorit-youtuber? Jag har faktiskt ingen liksom så här riktig... direkt favorit-youtuber som jag alltid följer och som jag alltid måste kolla på så här, någon som jag liksom gillar extra mycket. Men, eller jo, det kanske jag har. Men jag kollar väl, alltså jag kollar på många faktiskt. Men och jag prenumererar på jättemånga kanaler, så jag följer väldigt många så här. Alltså eller, inte liksom följer och följer. Jag kollar inte direkt när de lägger upp en video så här. Alltså så fort de lagt upp en video så måste jag kunna kolla. Det är väl typ att jag kollar lite när jag har tid och lite då och då. Men ja, jag brukar kolla på mycket kategorin pranks och så här sketches, så här mycket IRL-videos. Jag kollar inte så här jättemycket på gaming-videos. Men jag kollar mycket på så här, jag gillar sketcher och sånt där, sånt blir cool, kan vara roliga. RMM, typ sådana grejer, så här intervjuer, pranks och sånt. Det tycker jag är riktigt kul att kolla på. Jag kollar mycket på, vad heter han, Face Adapt. Har ju vlogs, IRL-vlogs och typ så här, ja, pranks sina kompisar ibland. Och han spelar COD och lite CS tror jag också ibland, jag vet inte. Ja, lite det. Men jag har inte direkt någon så här riktig favorit-youtuber, jag vet inte riktigt. Så ja, mycket så här pranks och IRL-videos, det brukar jag kolla på. Men favorit-youtuber just nu, vad ska jag säga? Kanske, men Face Adapt, jag kollar mycket på han, jag tycker han är bra. Så ja, hoppas du fick din fråga besvarad. Okej, så sista frågan lyder så här: vad har du för redigeringsprogram som du redigerar dina CSGO-videos? Ja, jag tror jag kanske har besvarat den här frågan någon gång i någon annan Q&A. Gör ni det? Men jag redigerar i alla fall med Sony Vegas Pro 11. Tror jag det är. Ja, det är det. Pro 11. Och jag har använt det väldigt, väldigt länge. Men jag tycker det är riktigt bra.
Det är simpelt när man väl kan det, tycker jag. Och ja, man kan göra det mesta helt enkelt. Och jag har faktiskt gjort en Sony Vegas tutorial så här, hur jag redigerar mina videos. Så om du skulle vilja veta hur jag så här, redigerar mina videos, så kolla bara in den videon. Dock är den väldigt gammal, den är typ 1,5 år gammal. Jag tänkte göra en update och göra en ny när jag redigerar en CSGO-video. Men ja, om ni skulle vilja se det så får ni gärna skriva det. Men ja, Sony Vegas använder jag när jag redigerar. Så ja, det var svaret på din fråga. Men jag och folk, det var alla frågor för den här Q&A. Glöm inte att ställa en till fråga i kommentarsfältet som jag kan svara på till nästa Q&A helt enkelt. Och sen får ni absolut inte glömma att lämna like om ni vill se mer utav den här serien, så vet jag om det liksom. Och självklart prenumerera på kanalen om ni är nya, så missar ni inga videos i framtiden. Så tror jag det var allt för mig. Och just det, i bakgrunden så har ni fått sett ett CSGO gameplay som jag spelade för några dagar sedan. Men ja, annars får ni fortsätta TV dag och kväll. Syns för nästa video. Peace.